Ja, jag är kapp nu, men vi har en bil mellan dig och mig, Stefan. 28-årige lastbilsföraren Johannes befinner sig i Kvänum utanför Skara tillsammans med sina kollegor. Idag ska de transportera flera modulhus i omgångar till ett nytt bostadsområde i Askim utanför Göteborg. Det är ju bred lass. Man måste tänka på att man är ju 4,30 bred. Så utifrån man får möte får man gå ut lite. Du måste hålla koll på räcken på högersidan. För man vill inte att du ska ta i, för då kostar det väldigt mycket pengar. Då lasten är stor och bred följer de en planerad rutt och har med sig en varningsbil som stoppar mötande trafik där vägen är för trång för att mötas. Som är på den här vägen vi kör nu, en vanlig tvåfilig väg, då. Det är problematiken här. Det kan ju vara andra lastbilar som vi möter eller någon annan bred transport. Om vi har riktigt jävla otur då. Men annars är det vajerräcken på högersidan eller det är broar, det är viadukter, vi måste stänga av. Det finns några ställen han kommer få stänga av så vi kan rulla förbi sakta och säkert då. Det var inga problem. Det gick smärtfritt. Risken är ju när man kör såna här bredtransporter att andra trafikanter inte respekterar våra varningsskyltar och varningssignaler. Blixtljusskyltar. Och så kör de om så får de möte, även fast de inte ser så går de in rätt framför lastbilen. Det kan hända en olycka om det är så, om de går in för tidigt, de kör in i mig eller om de krockar på bredvid mig. Ja, då kan de få en bod rätt in i sidan. En bod, den är ju bara en meter uppifrån marken och vad jag vet så en meter uppifrån marken är precis i höjd med huvudet på människan. Så har de otur och inte respekterar kan de köra in rätt i boden och sen ja, står en annan där som fortfarande sitter i lastbilen säkert. Och inte har hänt någonting, men står man där och bara jaha. På det där på samvetet. Det var ju jättekul för en idiot skulle köra om eller hade bråttom. Det blir ju spännande. Ett oväntat vägarbete. Så vi får ta en annan väg än vad vi egentligen ska göra. Ja, men vi gör ju så. De fixar några veckor så stänger de ju vägen bara. Det har varit kul om man har fått lite information om det tidigare. Helt plötsligt dök upp ett vägarbete som vi inte ens hade någon aning om. Och vi har ju den här färdvägen i vanliga fall E45 för att vi måste köra på den. Så puff, har de smält upp ett vägarbete. Så jag vill sänka farten och så är det lite fartgupp mitt upp allt upp. Just på den här vägen har jag fan aldrig kört med lastbil så jag har ingen aning om hur det ser ut. Men jag litar på följebilen att han hittar en väg åt oss som är tillräckligt bred och fin för att vi ska kunna köra på den. Och mötet av annan bred transport. Det var bara tur att vi mötte dem här. Hade vi mött dem längre fram, då hade det blivit lite halvtrångt. Men jag skulle aldrig göra en sån här körning utan varningsbil, för det kan hända så mycket fel. Liksom. Du blir jävligt osmidig och klumpig överlag. De här vägarna är inte gjorda för att köra sånt här på egentligen. Det är sådana här tillfällen man får koncentrera sig lite extra. Och att inte försöka köra. Johannes blev tvungen att tvärnita för mötande trafik och det gjorde att hans last flyttade på sig. Han låg ju här till en början så han glider framåt. Nu måste Johannes göra en ordentlig skadekontroll på modulhuset. Nej, vi fick bromsa där. Stefan bromsade från de där två lastbilarna som kom. Hej vilt. På den där lilla vägen när vi egentligen inte skulle åka. Så han glider fram lite. De enda synliga skadorna på huset är undertill, där en bit av golvet rivits upp. Johannes försöker nu kontrollera att lasten fortfarande sitter säkert. Nej. Men han ligger kvar i alla fall. Han tar ju stopp emot här. Så det klarar sig. Ja. Då åker vi igen. Så som det såg ut så var det bara golvet som har gått sönder. I botten lite isolering som hade tagit stryk. Så peppa ta i trä att det inte har hänt något mer. Då lasten verkar stå stadigt fortsätter de mot Göteborg. Men en skadad bod kan ställa till det när den ska lyftas av släpet. Om de nu inte kan lyfta av modulen så tror jag vi får köra tillbaka i så fall. Men då har vi problemet där. Då kan vi inte lyfta av med trucken i och med att det är ett hård i golvet. Och trucken lyfter in under i golvet. Så vi får hoppas på att de kan lyfta av då det inte är någon större skada på den här modulen. Johannes tar sig fram med extra stor försiktighet resten av vägen. Och efter ett tag
är de framme vid sin slutdestination i Askim. Nu kommer vi till de ställen där det är lite halvtrångt. Man ser på skylten vart vi har varit någonstans. Det är som den här är rätt framme, du ser ju vik den här. Så det är ingen fara. Det är lite spännande så där den blir lite trångt. Med transporten på plats är det dags att inspektera skadorna för att se om det går att säkert lasta av modulen. Det som har hänt här är att samma sak här som på den främre, bara att den främre han viker sig ett kvarts varv framåt. Den här glider lite bakåt på den här sidan, man står kvar på andra sidan, men han har ju glidit en bra bit framåt då, så han viker sig där framme. Ja, men den här går lyft av, det är inga problem. Den är bara lite trasig i botten, på med en ny pappskiva så är det lugnt. Ja, krigsskada. Det är bara den här biten som har tagit stryk plus lite isolering. Så det klarar man sig ifrån. Åker upp och lastar till lass i Kvänum. Så tar vi kväll. Och så samma race imorgon då. Hoppas på att det inte är lika mycket krångel imorgon. Då säger jag upp mig och slutar jobba. Kvänum har Johannes och kollegorna lastat nya moduler och beger sig än en gång iväg mot Göteborg. Idag ska vi köra in sista lasset med modulerna då, så vi försöker komma iväg lite i tid och sen det är en andra avspänning fast på samma väg, så de har flyttat avspänningen lite så vi får se vart någonstans det är och hur det ser ut där nere. Jag är bara orolig tills vi kommer in i Göteborg där. Ja, det var ju en olycka där med årskursbåten. Det blir spännande när vi kommer ner. Ja, ja, det märker vi när vi kommer dit. Nej, det var någon olycka i norrgående i Olskroks motor där. Vi åker ju södergående då. Men det var någon olycka där. Så vi får se hur det ser ut. Det kanske vi drabbade på andra sidan också. Det är ju så att de måste ägna avgå på när man har vägt av det. Det vet man aldrig. Hur trångt det blir här egentligen. Jävlar, här var det lite halvtomt. Det är inga problem som nu ligger och kör. Vart var den lite sned den där racken? Jag tog i räcket här, jag gick ut lite för långt. Ja, min ena skylt tog i lite här på vänstersidan. Ja, ser den här lutan lite. Ja. Man ska försöka undvika så mycket som möjligt och köra sönder saker, men det är som nu, saker händer. Kan hända den bästa. Utöver missödet med skylten har transporten än så länge gått smidigt, utan större problem, vare sig på rutten eller från medtrafikanter. Det ser riktigt bra ut än så länge. Ja, det tycker jag med. Det beror på när vi ska ner på E6. Du har en taxi, en silverskåpbil och en Volvo på din vänstra sida. Den där Volvon ska svänga in höger framför dig. Idiot. Överlag så har inte andra bilister den respekten för stora, tunga fordon. Nej, men jag svänger in framför dem. Eller, nej, men de är så långsamma. Vi kör rätt ut framför dem. Alltså, det finns alltid någon som inte respekterar. Nu kommer en lastbil bakom för att köpa bil. Den där puckon är rent utav självmordsbenägen loppar. Nu kommer en lastbil bakom för att köpa bil. Det var ju några lastbilar som skulle om och sen dammade han ju rätt ut utanför vägrenen i princip. Så den där puckon. Det är rent utav självmordsbenägna loppar. Så ja, det var en idiotisk omkörning. Idioti på mina ögon. Stressa inte så mycket. Det här med att köra så där, liksom hålla fullt och skapa varenda lastbil för att tjäna max 7-8 minuter på en sträcka på en 10 mil eller någonting. Jag slår vad om att den där lastbilen, den kommer vi komma ikapp nu när vi väl kommer in till Göteborg.
Trots medtrafikanternas brist på trafikvett så kommer Johannes och kollegorna till slut fram till byggarbetsplatsen och kan lasta av sina husmoduler. Tubbe. Sista lasset. Sen är det helg. Även fast vi är lite senare så är det ingen idé att stressa upp sig. Vi är framme och godset helt så vi klarar av den här dagen rätt så bra. Det är väl lägenhetsmoduler. Tre stycken blir väl en stor lägenhet som ett jävla Tetris-spel. Sätter modulerna på där som ska sitta, sen sätter du dit nästa modul. Jag åker på baksidan och smäller dem upp på 4 veckor. Så vi ska se om vi kan rätta ut den här igen. Jo, nu kunde vi. Vi ser han har tagit i här nere bara. Men nu är han rak och fin igen. Så stoppar vi in den. Sådär. Då är vi klara för att sticka igen. Hej fan.